Hey, yo, 1-2-1-2! Den här videon är ett samarbete med Star Wars Battlefront 2. Jag har då streamat spelet i 2 timmar. Jag streamade beta-versioner häromdagen. Jag antar att alla inte såg livestreamen, så jag tänkte så här bara, varför inte capa upp lite sköna clips och highlights till en video helt enkelt, som ni kommer få kolla på just nu. Om ni diggar det, glöm inte att lämna en like, så hoppar vi rätt in i videon. Spelet släpps 17 november. Nu är det bara beta vi ska spela, men jag har aldrig testat det, så jag känner så här, nu blir det så här live reaction, så här, var det verkligen liksom, verkligen så här, nu kör vi liksom. Och jag testar aldrig nya spel. Nu gör vi det. Och så får vi se hur det går, jag vet inte riktigt. Ska vi dra på multiplayer på en gång eller ska vi testa så här campaign? Vi kör 24 player, eller jag vet inte riktigt vad, ja vi testar det här, vad händer här? Fighter. Kan någon hjälpa mig? Någon som kan det här, du som kan det här spelet, kan du typ så här hjälpa mig lite så här? Jag vet typ inte. Nu, vad händer? Alright, nu, hur gör man det här? Välj ett fordon, tryck på start, okej, men chilla. Okej, jag känner så att jag vill spela mer, så jag känner så att ni kan typ så här boosta mig lite. Jag känner så att jag är inte så bra på det spelet. We retaliate. Hey, hello. Fan vad nice graffet. Är det typ... The Empire will assault the very foundation of the rebels' pathetic belief in themselves. Jag vet inte någon som har spelat det. Kan någon bara hjälpa mig alltså, för jag är förvirrad på riktigt. Jag är riktigt förvirrad. Det här är en film alltså. Det är så här, vart är popcorn liksom. En arcade. Vänta, vi testar den här bara för att så här värma upp liksom. Nej, va? Det här är så jävla TB, det här är TB typ såhär när jag kollade på alla Star Wars filmer. Det är ju, oh jävlar. Ja, okej. Jävla, oh jävla. Nu är det mycket frågetecken här. Ja, men jag dör, vad händer då? Ja, men kompis, sjukt inte mig va. Vart ska jag ens? Jag är helt bakom flaten alltså. Oj, nu ska jag returna alltså, annars dör jag. Okej, nu dör jag ändå alltså. Ja, hej då. Där dog jag. Ny white day här. Ni spelar väl med? Fan, det är fan roligt. Nu joinar vi bort! I hallå, ja, okej. Okay. Jag andas. Ska jag vara den där långben? Jag vill vara han, men jag vet inte hur många kronor har jag? Jag har 0 points. Ja, jag kan inte ha han. Vad kan jag då? Jag kan inte ha någonting egentligen. Vi kör va. Ja, nu startar vi om en sekund typ. Nu kör jag med typ så här 4 av er, så det blir så här lättare typ. Eller lättare, jag vet inte, men ni kan hjälpa mig lite, för jag är så jävla dålig på det. Nu, hjälp mig om jag dör typ. Jag antar att vi ska skjuta honom där borta, eller? Inga salvor har man, så här stopp. Men jag dör. Det var en bar där uppe. Det är att vapnet blir såhär overheatat. Okej. Var ska vi gå? Nej, det här är en grön, det är inte det är inte min bror. Hallå, hör du mig? Ja då. Ja, vart är du? Vi är vid ett objekt vi är så. Ja, din mic var ju fan lägre än det var. Man hör att den sitter i någon liten brunn liksom. Hallå, jag blir beskjuten. Det gör mig med en låda. Du är såhär långben såhär. Du skippar lägg det alltså. Vad är det? Kolla vilka läggs. Jävla läggs. Vad är målet liksom? Ska vi gå mot den röda? Nej, den röda är... Vänta. De röda ska vi försvara. Men vart är de dumma då? Ja, de brukar vara på de röda. För de ska ta dem ska vi inte sända. Okej. Om du håller inne V så byter du till third person. Mycket lättare. Du håller inne. Se. Han ser kan inte. Se. Ja, kingen. Tack. Åh, jävlar, vad fan! Slaktar. Här har vi någon bergman. Aj. Det är helt sjukt. Jag är så jävla galen på det. Kolla. Jag kan döda 20 till. Jag har typ 1 HP på baken. Kolla, där dog jag. Alltså... nej! En grabb sa bara, kolla in i en vägg och sikta på Q så händer en cool grej. Kastar en granat eller vad? Aj! Det där kändes i själen alltså. Förlorar vi? Helvete. Ja. Allting? Ja, jag trodde vi vann överlägset. Många frågar vad det är för spel och om man kan spela det gratis kostar pengar. Det här är en beta-version på The Star Wars... Det är Battlefront 2. Star Wars Battlefront 2. Själva releasen på... Det är betan bara. 17 november så släpps hela spelet. Så det är bara betan. Det är bara en liten del av vad hela kommer vara liksom. Fattar ni? Det står 30 där uppe. Är det mitt HP eller hur många vi ska lada? Vi vann! Imma. Och jag var! Nej, vadå 10 sekunder? Ska vi då? Din där. Kan du dö, ja. Hejdå. Använd F, E och Q. Okej, F, E och Q. Okej. F... Men jävlar!
Vad är du? Va? Nice, nice. Nu känner man sig lite king. Ja, tack som fan till det som skrev i chatten vad jag skulle göra. R, eller vart är det? Aj, Där dog jag. Där! Vann jag! Eller? Nej! Aj. Det där. Samuel klarar det. Ej, what the fuck. Alltså, det där var lite så här nice liksom. Jag öppnar dina tre lådor. Vadå? Är de här eller? Gör man nu då? Jag vet inte, är det här bra eller?